Välkommen Nordnet Talks! Idag har jag äran att introducera och presentera en ny kollega. Axel Karlsson! Tack så mycket! Välkommen till Nordnet Talks-studion! Tackar, tackar! Du jobbar som aktiv trader manager på Nordnet. Precis! Ska ge de bästa verktygen och möjligheterna för våra mer aktiva investerare Exakt. att lyckas. Och föra deras talan och, och lyssna på vad de har att säga. Ja. Och vara en länk mellan dem och Nordnet. Så att, ja, jag lyssnar på dem, tar vara på vad de har att säga. Har de någonting som de behöver för att lyckas mer. Då tar jag det vidare och ja. ser att de får det. Jättebra! Och om vi bara börjar där. Vad är det som gör Nordnet till en bra plattform att trada på? Jag tycker vi på Nordnet har alltså, det bästa erbjudandet när det kommer till trading. Vi har mycket bättre blankningsalternativ. Vi har en väldigt bra support tycker jag. Vi har mycket, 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 så här, mycket större spann när det gäller att förhandla kortage. Är du en bra kund hos oss så premierar vi det med ett lägre korta. Och det är oftast ganska viktigt, vad blir kostnaden i slutändan? Precis, jag tycker det. Jag menar, vi, har, vi har ganska god dialog med de flesta kunderna som är väldigt aktiva. Och är det någonting när det, det ser bättre ut så hjälper vi dem och, och ja. liksom ger dem premier. Där. Ja, men det är ju jättebra. Mm. Och hur ser det ut? Många använder ju någon form av handelsterminal mm. för att hålla sig mer uppdaterad och handla igenom. Vad, vad har vi för typ av verktyg där? Eh, de flesta traders använder den vanliga Infront-applikationen. Eh, den är väldigt detaljerad. Du får strömmade nyheter du kan följa, följa marknaden på ett väldigt bra sätt. Eh, sen så finns det en liten enklare version som kallas för Infront Web Trader. Eh, som, som kan vara intressant om man vill testa på det och handla. Eh, få en liten känsla för hur, hur, hur Infront ser ut, men med en lite mer dämpad version. Eh, Till en billigare peng? Precis, den, här exakt. Då, eller? Ja. Den, den kostar 100 kronor i månaden. Ja. Eh, I man private banking kostar den 49 kronor i månaden. Och det är en, en ganska stor skillnad mot Infront som ligger ungefär runt 800 kronor i månaden. Ja. Och dessutom är väl Infront Webtrader en webbaserad applikation? Så Precis. det spelar ingen roll vilken typ av dator. Liksom, ja, du kan köra den på en PC och en Mac. Ja. Infront, den andra lösningen, fungerar ju bara, idag bara på PC. Ja. Men vad är det som gör en framgångsrik trader till framgångsrik? Många vill försöka bli mer aktiva i mm. sin handel, men alla kommer inte lyckas. Vad är din erfarenhet? De som lyckas, vad är det de gör? Jag tycker man ser mycket att de, de som verkligen lyckas är de som lägger väldigt mycket energi, eh, tid och energi på det. Som, som fortsätter att arbeta, även när det går tungt. Så, eh, de är där hela tiden, sitter och tittar även om de inte handlar och fortsätter att grinda liksom, för att komma till sitt mål. Men det här låter inte kul. Man vill ju bara få snabba vinster. Ja, det är inte det det handlar om. Jag tycker inte att... Det är klart att du kan gå in och ha bra flyt i marknaden och göra väldigt mycket pengar på kort tid. Men ska du vara lönsam över en längre period så tror jag att det är, det är bra att, vara, att, vara, att ha tålamod och fortsätta med din... Du har din plan. och Det här fungerar, det här ska handla och köra på det. Ja. Självklart så är marknaden föränderlig. Det kan vara så att du behöver justera din plan på hur marknaden agerar. Men det är bara att kämpa på. Liksom. Men den här drömmen om att göra snabba klipp och sen köra lite Ferraris. Mm. Man behöver kanske tona ner den och ge en mer verklighetsbaserad bild. Ja, jag tycker det. Ja. Jag tycker det. Det, är, det är mycket, mycket att titta, se, lära, följa med, läsa nyheter, vara förberedd. Det är inte, det är inte att gå upp 9 på morgonen, skjuta lite ordrar, Nej. gå från kontoret kvart över 9 och spela golf. Liksom. Det är... Det är inte... Nej, det, är inte är, många det är har kanske, ja. men man behöver vara mer realistisk. Men om man, är, om man är duktig en lång period och sliter och kämpar så jag menar, det är det klart att du kan gå ut och spela golf klockan nio till slut. Ja. När du har nått ditt mål. Vad det nu kan vara. Ja, ja men, och det är kanske en bra morot då. Precis. Men hur handlar de flesta? Finns det någon sån här generisk formel som de flesta använder? Alltså, det finns väldigt många olika sätt att handla. Mm. Du kan vara exempelvis en nyhetshandlare. som Jag nämnde det här med Infront. Att du kan, där får du strömmande nyheter, du kan få flashar. Det är nyheter som kommer väldigt, väldigt fort i terminalerna. Du kan handla på dem. för Sitter du där hela tiden, varje dag, så är du oftast en av de första som kan handla på nyheten. Det kan vara en jättepositiv nyhet att ett läkemedelsbolag har lyckats med någon medicin eller någonting. så kan aktien gå flera tiotals procent. Liksom. Mm. Sen finns det ju folk som hittar och handlar spreadar. SCBA, SBC. Mm. Handlar valutor, de kanske har någon algoritm som är förprogrammerad som exekverar order åt dem. Mm. Det kan man göra via vårt Next API. Mm. Eh, ja, alltså Det finns alla möjliga grejer. Folk som går in och köper. Ja, men de, de ser att en aktie ja, men den här är felprissatt just nu för att någon stor aktör kanske har sålt ut. De börjar bara sälja. Ja. Så är det en dipp och som, ja, den ska inte vara där helt enkelt. Okej, okay. så egentligen det finns det ungefär lika många strategier som investerare. Nyckelfaktorn är väl lite att man hittar... Basta sin Precis. Jag ja. men, om, om vi skulle sitta i tradingrum ihop så kanske det är en strategi för, för dig som fungerar jätte, jättebra. Ja. Men med mig mentalt och hur jag gillar att handla i mina positioner så kanske inte det fungerar alls. Mm. Så det gäller att hitta någonting som ja, men det här fungerar för mig. Och inte titta och lyssna för mycket på vad andra har att säga. Utan hitta sin grej och det här är, det här är min strategi och den funkar. Jag får, jag får ofta känslan av att det handlar också väldigt mycket om den mentala inställningen. Mm. Uh, en sak att sätta sig där och faktiskt stirra in i skärmen, men du behöver också ha ett mindset som gör att du kan hantera. För det är ganska stressade situationer när en position går i fel riktning. Ja, precis. Du måste tänka att okay, det här var min plan. Jag låter positionen löpa dit och sen där, där är det slut. Att du kanske ligger 20, 30, 40 tusen back, men att ha den här mentala förmågan att okay, jag låter den här positionen rida för att den ska dit jag trodde. Mm. Det, krävs en, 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 det krävs en mental styrka för det. Ja. Men du kommer ju även skapa en hel del material och innehåll. Yes. Dels på Nordnet-bloggen mm. mm. under tradingbloggen. Precis. Sen så kan man ju även följa dig på Twitter. Mm. Nordnet-Axel. Nordnet yeah. där du ger lite marknadsuppdateringar och lite good-to-know inför Börsdagen. Precis. Och sen så kanske det kommer lite mer roliga grejer där. När jag får lite mer information om vad som finns tillgängligt på Nordnet. Och mm. Kanske lite handelsgrejer, vilka, vad våra vad traders har handlat och sånt där. Ja. Men det kommer ju vara väldigt brett spann. Vi kan ju inte ta... Ja, men de här våra bästa kunder och deras data, utan det får ja. bli breda grejer. Liksom. Men någonting ändå som man får lite mer känsla för vad Precis. som är hett i marknaden. Mm. Mm. Sen så sträcker vi ju även ut en hand till er tittare. Vad vill du se som är mer trading relaterat Kasta gärna in en kommentar i kommentarsfältet nedan. Så ser vi till att plocka upp det och bollar in dig där det behövs. Ja, för det är väldigt kul att veta vad... Ja. ja, och samtidigt så ska du även ta lite talan internt och försöka hitta rätt verktyg och Precis. rätt möjligheter. Precis. Så att man kan lyckas med sin mer aktiva handel. Precis, exakt så Grymt Axel! Det ska bli kul att följa dig, kul att ha dig ombord på Nordnet-skeppet. Det här kommer att bli riktigt bra. Och sen så får vi se till att plocka in dig lite mer här i studion. Det kan vi göra. Och göra massa ja. annat tradingrelaterat. <laughs> Vi gör som så att vi ses i klippen framöver, men glöm nu inte kasta in i kommentaren, kommentarsfältet nedan. Vad vill du se trading relaterat framöver? Så, så ser vi helt enkelt till att plocka upp det. Vi säger tack och sen så ses vi igen i nästa video. Hej då!